Välkomna tillbaka hit till Godmorgon Sverige. Hoten mot politiker blir allt vanligare. Sent i onsdagskväll misshandlades kommunpolitiken Lisa Jonsson i sitt hem i Nordmaling av en okänd man. En teori är att misshandeln har samband med ett beslut nästa vecka om att lägga ner två byskolor. Och här i studion så har vi nu Karin Jämtin, Socialdemokraternas partisekreterare. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, hur har du reagerat på det här? Det är fruktansvärt. Det är en person som precis som 44 000 andra gör sitt bästa för sin kommun, för så många är fritidspolitikerna i Sverige. Och det är fruktansvärt att man ska behöva genomleva just det här. Mm. Vet du hur hon mår nu? Eller? Hon har lämnat sjukhuset, så ska jag uttrycka mig. Hon bor inte hemma nu, men hon har lämnat sjukhuset. Det är klart att hon är omskakad och inte tillfrisknad helt och hållet. Men hon har i alla fall fått lämna sjukhuset. Mm. Vilket stöd får hon från partiet i ett sånt här läge? Alltså, partikamraterna i Nordmaling men också i hela Västerbotten hjälper och stöttar henne på olika sätt. Det är en jättejobbig situation för henne mest, men också för alla andra runt omkring. Mm. Men det blir ju allt vanligare här tyvärr. Så var sjätte politiker är utsatt för våld eller hot eller trakasserier på något sätt när det gäller riksdagspolitiker ännu mera. Har du själv varit hotad någon gång? Men, ja, det är klart att det har hänt grejer, men kanske inte så här, eller absolut inte så här allvarliga saker. Det är liksom... Det händer saker, man får hantera de typen av saker, men framförallt så måste man ju hitta ett stöd i partiet och i runt omkring där man är. Man får aldrig acceptera att det händer hot, trakasserier, men heller aldrig acceptera framförallt att det händer den här typen av våldsamma saker. Nu har ju en moderat politiker uppe i Nordmaling hoppat av till följd av det här. Hur reagerar du på det då? Det är precis lika allvarligt att en politiker känner hot, att man känner oro på det sättet så att demokratin hotas och att man därmed inte är med och fattar beslut kring på det sätt som man själv... Ja, det kan man ju säga. Vi måste hjälpas åt oavsett partifärg för att se till att vi stöttar varandra, att man orkar och klarar av att hantera demokratin. Det är som sagt 44 000 politiker runt omkring i Sverige som har olika roller i kommuner och landsting. 97% av dem är fritidspolitiker. Och Sverige bygger på, vår demokrati bygger på öppenhet och på att vi kan jobba i lokalsamhället på det sätt som de gör i Nordmaling. Men det är ju allt svårare att rekrytera de här fritidspolitikerna. Hur många tror du det är som tar med det här i sina övervägningar? Att man också kan komma att bli utsatt? Att det... Jag har inte varit med om det, att folk har använt det som skäl. Det har jag inte varit. Jag hoppas att jag kommer att kunna undvika att vara det också genom att jobba emot våld och hot mot politiker. Än så länge har jag inte varit med om det. Vi försöker jobba med en kultur i vårt parti och det vet jag att många andra partier också gör. Så att vi ska stötta varandra och se till att man orkar. Men samtidigt så utvecklas till exempel också den här debatten som var i Nordmaling, skoldebatten, ovanligt hets på sociala medier. Hur mycket driver det på? Det kan inte jag bedöma. Det måste Brå, de rättsvårdande myndigheterna göra, polisen och så vidare, bedöma hur mycket det driver på. Men det är klart att det är en ny faktor i hur snabbt nyheter förflyttas och hur nyheter förflyttas. Mm. Men det var ju då uppenbarligen, man tror i alla fall att det är beslut om nedläggning av några skolor som är orsaken till det här våldet. Finns det vissa frågor som är mer känsliga och som triggar människor mer än andra? Men det verkar som att det gör det och det är frågor som ligger nära människor. Skolor, vård, det kan vara bostadsfrågor, planärenden, det vill säga om man får bygga ut eller inte bygga ut sitt hus. Den typen av frågor som ligger nära livet, om jag får uttrycka mig så. Det verkar trigga igång obehagliga händelser. Du tror att det blir mer låsta kommunalhus nu och sådär i framtiden efter sånt där? Jag hoppas inte det. Och framförallt hoppas jag att det inte kommer att leda till att vi som är politiker, att vi håller oss borta från gator och torg. För då har vi ett annat samhälle än vad vi vill ha. Folk ska kunna gå på sin storköp och handla, eller vi ska kunna åka kollektivtrafiken till jobbet eller hur nu är. Det vill säga vara som alldeles människor som inte har politiska uppdrag. Det är den svenska demokratins grund. Men om var sjätte politiker blivit hotad så måste ju det här vara ett ganska stort problem. Alltså, vet du kollegor som är rädda för att röra sig ut bland folk? Det är ett problem som vi måste hantera. Det är ett problem och som sagt, svenska demokratin bygger på öppenhet och jag hoppas att den kommer fortsätta att göra det. Och det finns bara ett sätt att göra det och det är att kommunerna tar de här hoten på allvar och jobbar med säkerhet. Ja, en sak, det som du själv var inne på, låser ibland tyvärr då kommunhusen och landstingshusen. Men också fundera på, är det någon av våra kommunpolitiker, heltidspolitiker eller fritidspolitiker som faktiskt behöver lite extra skydd under en period?
Men det är också så att vi som partier måste stötta våra partivänner. Mm. Vi går in i ett valår eller in ett valår. Mm. Är det extra känsligt? Jag tror snarare att det är just individärenden, alltså att det är skolor, sjukvård och den typen av frågor som är lite extra känsliga. Men den där bedömningen, det måste polis och andra myndigheter göra. Tack för att du kom förbi oss. Tack.